Det här har inte jag precis förberett, men jag kan nog vara spontan. 1972, då hade vi byggt färdigt 1 miljon bostäder. Men det var ingen som hade råd att bo i dem. Så det var vår kamp. En hyra skulle bara vara 20% av en arbetarlön. Och dit har vi aldrig nått, och fortfarande inte. Och jag vet att vi tältade. Vänsterpartiet hyrde tält ute i Angered. Och eldade upp folket där, för de skulle kräva en lägre hyra. Och våra största fiender var Socialdemokraterna. Vi hade stormiga möten på Hyresgästföreningen med 100 personer. Och vänstern var väldigt aktiva där. Så. Och sen kom jag ihåg på 70-talet. Då var det demonstration varje vecka. Då säger mina barn: mamma, måste vi demonstrera varenda lördag? Och då var det daghem åt alla barn. Och jag kom ihåg en gång när jag gick i tåget: det kunde du tänkt på innan du skaffade barn, sa. Och så var det mot kärnkraft. Och det var, och jag kom ihåg, vi hade en stjärndemonstration. Jag vet inte om någon som kommer ihåg det. Där vi 7 tåg som samlades på Götaplatsen. Och sen hade vi fest. Jämt hade vi fest. Och så sjöng vi: vi ska bli ett stort träd med starka, starka rötter. Och så dansade vi facklor. Det var jätteroligt på 70-talet. Jo, och så var det ju det här med dagen mot alla barn. Ibland kunde man hinna med 2 demonstrationer. En från Götaplatsen ner till, och sen tillbaka. Och då var det Frank och mördare på ena hållet. Och dagen mot alla barn. Sen har den här bostadsfrågan, både i mitt yrke och alltihopa, engagerat mig. Och det har jag tyckt varit jätteroligt. Och nu sitter jag i fastighetsnämnden, och det är jag jätteglad för. Och förutsatt jag byggnadsnämnden. Så det är fortfarande här. Och nu har vi ju bostadsbristen som är det stora som jag har engagerat mig i. Ja. Och sen måste jag bara berätta. Jag är född i en liten glasbruksbygd med 20 familjer där alla var kommunister. Min pappa började arbeta när han var 12 år. En mil hemifrån med en madrasstyg. Och så fyllde man det med halm och så en liten påse med mat. Och då sa han: är detta livet? Nej, sa de. Det finns en som heter Lenin. Och så blev jag uppfostrad. Sen när jag började skolan så frågade mamma: vad fick ni göra? Ja, vi sjöng Tryggare valsen, sa jag. För det här med salmer hade vi aldrig hört talas om. Jag visste knappt vem Jesus var, men jag visste vem Lenin var. Och min pappa, han hängde med hela vägen med Hermansson. Och jag tror att han skulle varit väldigt nöjd med Sjöstedt också. Och Gudrun Schyman gillade han också. Så att, ja. Tack.